Hej och välkomna tillbaka igen. Jag tänkte att vi nu skulle gå in på kapitel 3 i boken. Kapitel 3 handlar om en av de mest centrala grejerna i en WordPress-driven sida. Vi ska prata i kapitel 3 om loopen. I alla WordPress-sidor så finns det någonting som är en så kallad WordPress-loop. Det är WordPress-loopen som bland annat är ansvarig för att rita ut allt innehåll på hemsidan. Det är den här loopen som till exempel visar upp alla poster som finns i WordPress-sidan. Det är viktigt att känna till hur den här WordPress-loopen är uppbyggd och vad det är som får WordPressen att ticka så att säga. Så jag tänkte att vi skulle ta och titta på just hur funkar WordPress-loopen. Här framför oss har vi två exempel. Jag tänkte att vi tar och tittar på det där övre exemplet först. Det här är en WordPress-loop som fungerar. Den här WordPress-loopen är inte så vacker, den innehåller inte så många grejer, men vi börjar här, för här har vi hur det egentligen fungerar så att säga. Vi har en snutt PHP-kod här som börjar med att kolla en if-sats, if have posts. Den här if-satsen kollar att det finns någonting i databasen att presentera. Have posts, det är en av WordPress inbyggda funktioner för att leta reda på den svarar helt enkelt tillbaka om det finns något i databasen, vad det handlar om poster eller inte så att säga. Om det nu finns poster i databasen, där kommer då loopen. While have posts the post. Det betyder att så länge det finns nya poster i databasen att hämta, så kommer funktionen the post att visa upp post. Så det den här WordPress-loopen gör är att om det finns några poster, så länge det finns poster, visa upp posterna. Den undre kodsnutten här med end while, den avslutar den här while-loopen med att säga att om det inte finns några WordPress-postar i databasen så skriver vi helt enkelt ut något slags felmeddelande, men det där kan vi lämna därhän. Så där ser WordPress-loopen ut, i alla fall i sin enklaste form. Det den gör är att den kollar, finns det några nya poster? I sådana fall, loopa igenom alla poster och visa upp dem. Det är så WordPress-loopen fungerar. Den WordPress-loopen var ju inte så himla stor. Den visar till exempel inte upp speciellt många saker på webbsidan. Så framför oss här har vi då ett mer fullständigt exempel på hur WordPress-loopen fungerar. Vi känner igen början. If have post, while have post, the post. Det som händer här är att så länge det finns poster i databasen så tar vi och visar upp posterna helt enkelt. Därefter så följer det här lite div-taggar som till exempel skapar en yta med hjälp av en div-tagg. Och den här ytan ser till att först och främst göra en länk till permalinken. Det vill säga vi försöker ta reda på vilken permalink som den här har och vi ritar upp titeln på den. Om jag tar och switchar till våran blogg så är det då våran loop som ser till att loopa igenom och hitta den här posten. Sen hitta den där posten och slutligen hitta den där posten. I vårt fall så kommer den här WordPress-loopen att gå igenom tre stycken poster och för varje post, det är där vi är nu. I vår WordPress-installation, så länge det finns poster så visar den upp posten och det vi gör är att vi skapar en div-tagg. Div-taggen börjar med att skapa en länk till en titel, bara leker runt och så har det blivit en permalänk. Det är på grund av att WordPress-loopen har skapat en div-yta som är lika stor som den här posten. I den här div-ytan börjar vi helt enkelt med att göra en länk till själva inlägget, eller rättare sagt till permalänken.
Därefter kommer POP-koden the content. The content i det här fallet innehåller information om när det är postat, själva inlägget och var det är postat som någonstans. Det hämtas in under the content. Därefter så följer ytterligare en template tag som säger get comments, som under här skulle ha visat upp eventuella kommentarer som vi hade på den här posten. Där slutar div-taggen och där slutar det som händer så att säga per post. Så det som den här WordPress-loopen gör kort och gott är att den plockar post för post ur databasen och med hjälp av template-taggar visar ut innehållet i den här posten. Om det är något jag vill ändra på så är det ganska enkelt gjort. Tänkte vi kan ta och hoppa tillbaka till våran WordPress-installation. Nu är det som så att just det här temat som jag använder här, det här standard WordPress-temat, är lite invecklat att börja med. Så som ett exempel så tar jag och loggar in och byter till det temat som vi laddade ner alldeles nyss. Vesper, så jag tar och aktiverar Vesper-temat och tittar på sidan nu. Återigen så ser det ut på ungefär samma sätt här, men även det här temat, precis som de flesta teman, har just en sån här WordPress-loop. Vi tittar under WP Content, Themes och hittar där Vesper-temat. I index.html, eller förlåt, index.php-filen så kan vi då se att det första som händer är att vi använder oss av en header. Och därefter så kommer själva content-rutan där vi säger include wp-loop.php. I de flesta templatesen så döper man loopen till någonting som lätt rimmar på loop. Så filen wp-loop.php tar vi och tittar lite närmare på. Här har vi filen wp-loop.php och så här ser denna loop ut. If have posts, while have post, the post. Det som händer här är att vi per post skapar oss en divruta och den här divrutan kommer då att visa upp det vi är intresserade av i den här posten. Vi skapar oss till exempel en text som säger permanent link to och så själva inlägget. Vi skapar oss ytterligare en divruta här där vi till exempel fyller i med vem som har skrivit inlägget och när det gjordes och vilken kategori det är bokfört under. Om vi tittar på webbsidan så ser vi att det är admin som har skrivit det. Admin skrivs ut på grund av att vi fyller i här. Echo, the author. The author är personen som har skrivit inlägget. Därefter så skriver vi ut tiden för inlägget. Om vi tittar på webbsidan så är det tiden som vi skriver ut där. Därefter så skriver vi ut vilken kategori det har. Den hittar vi där. Och sen eventuella kommentarer på posten. Efter det så skriver vi ut länken som heter Edit Post. Vi kan lätt byta det där genom att skriva något annat här istället. Jag skriver snygga till istället och sparar det där. Om vi reloadar våran sida så kommer vi se att vi nu har ändrat i det här temat. Det här kan vi då kalla för lektion 1A i att anpassa ett tema. Kanske göra en svensk version av temat, vad vet jag. På det sättet i alla fall fungerar WordPress-loopen. Så WordPress-loopen ser till att hela tiden kolla om det finns några poster. I sådana fall så tar vi per post och loopar. Och i loopen så hämtar vi post efter post efter post. Om vi tittar till exempel på Hello World-posten så ser vi tydligt här att
Efter vi har skrivit ut själva innehållet i posten så loopar vi igenom kommentarerna på den här posten och skriver ut dem. Allt enligt vårt lilla loop här. Vi hämtar ut själva inlägget och sen så tar vi och skriver ut kommentarerna på det. På det sättet fungerar WordPress-loopen och den gör då att vi får en hemsida som loopar igenom allt innehåll på WordPress-bloggen och skriver ut det. Nästa sak som kan vara bra att källa till är något som kallas för WP Query eller WordPress Query. WordPress Query, om vi pratar om WordPress-loopen, så är WordPress Query själva hjärtat av WordPress-loopen. WP Query är en stor klass som hanterar allt som har med WordPress-loopen att göra. Det är om, för det som kan lite objektorienterad programmering, så är det då en klass och klassen har metoder och den har värden så att säga. Den här WP Query-klassen har flera olika funktioner. Vi har tittat på en del av funktionerna redan nu. Till exempel så finns det där funktioner som have posts och the post och så vidare. Om vi tittar på dokumentationen för WordPress under codex.wordpress.org så finns det någonting där som heter function reference. Där finns information om WP Query. På den här sidan så kan vi då se alla saker som den här klassen kan. Vi kan se till exempel current post, post och så vidare. Det som vi kanske är intresserade av just nu är metoderna som man kan använda sig av. Vi har redan sett have post-funktionen och the post-funktionen. Så det finns många olika saker man kan använda sig av här. Det jag tänkte vi skulle titta lite närmare på är query post. Info om query post hittar vi längst ner på sidan här. Query post är en funktion för att kunna modifiera vad det är som skrivs ut i varje post. Vi har ju lagt märke till att det finns någonting som heter WordPress-loopen. Faktum är att man kan ha multipla WordPress-loopar på en sida. Om vi tittar på vår sida här. Vår sida använder sig av multipla loopar. Det som sker i den här stora ytan här är resultatet av en WordPress-loop. Det är huvud-WordPress-loopen som hämtar ut alla posterna. Om vi tittar här på sidan så har vi en lista över senaste posterna. För att titta hur den där är uppbyggd så tar vi nog och öppnar filen. Sidebar.php heter filen som levererar det som finns ute i kanten här. Om vi tittar på Sidebar.php. För just det här temat ser Sidebar.php ut på det här sättet. Vi känner igen oss här. While have posts, the post. Det här känns ju igen. Det här är ju en annan WordPress-loop. Det är någonting som påminner starkt om den vanliga WordPress-loopen. Fast här har vi en WordPress-loop som ligger i sidebaren. Det den här är ansvarig för är att visa en lista av de senaste posterna på den här hemsidan. För att bestämma lite grann om hur många poster vi vill visa ut så använder vi funktionen query post. Query post är till att ge indata till WordPress för att behandla just visandet av postar på något speciellt sätt. Man kan ge många olika indata till query post. I det här fallet så säger jag show post är lika med 5. Det vill säga maximalt 5 stycken postar vill jag visa upp här ute i listan. Jag kan berätta mycket annat till den här. Vi kan till exempel säga posts per page. Det vill säga hur många stycken inlägg per sida vill jag ha. Och så vidare och så vidare.
precis som de flesta grejerna i WordPress så kan man då berätta väldigt många saker. Jag kan till exempel säga hur jag vill organisera. Om jag vill organisera inlägget på en webbsida efter till exempel vilket datum de gjordes, vilket är standardfallet i bloggsammanhang. Eller så kanske jag vill organisera dem efter vilken kategori de tillhör. Så jag kanske vill ha viktiga nyheter längst upp och under det vill jag ha mindre viktiga nyheter så att säga. Jag kan även visa upp om jag vill ha data ur en speciell kategori längst upp. Kanske finns det 2-3 viktiga nyheter som ska landa längst upp på sidan och sen efter det så kan resten av hemsidan komma. Som sagt, Query Posts är funktioner man kan använda för att bestämma exakt vad det är som WordPress ska få som indata. I det här fallet har jag sagt Query Posts, Show Post är lika med 5. Så i min sidebar kommer jag aldrig att ha mer än 5 stycken poster där. Bara för att leka vidare lite grann och visa exempel på vad man kan använda den här Query Posts-funktionen till. Om vi tittar i referensen så kan man till exempel berätta kategorier. Vi kan berätta taggar. Var har vi det någonstans? Här. Vi kan berätta olika taggar. Så naturligtvis. Om vi vill ha de senaste 5 nyheterna som har blivit taggade test till exempel, så skulle vi i sådana fall ha skrivit på vår hemsida. Show post är lika med 5 för att få de vanligaste eller de 5 senaste posterna med taggen test. Vi sparar den här sidan och tittar hur hemsidan ser ut nu. Vi ser att vi har visat upp dem där. Men om vi nu använder oss av de här taggarna som vi la på varje. Vi ser att vi har taggen flummeri och post. Vi har taggen högskolan och där har vi taggen test bland annat. Och här nere har vi också taggen test. Så om vi tar och reloadar nu så kommer vi att få upp de senaste 5 posterna som använder ordet test. Som har ordet test som tagg till exempel. Så med Query Posts så kan man då ändra hur WordPress behandlar det som kommer ut ur WordPress. Nu har vi gått igenom en hel del här i den här första modulen. Vi började med en blank webb eller en blank dator som sedermera fick sig en webbserver och den fick en WordPress-installation och vi har tittat lite grann på hur WordPress fungerar. Vi har tittat lite grann på hur man kan byta tema och lite grann på hur man kan modifiera vad som skrivs ut och så vidare med hjälp av WordPress-loopen. Jag känner mig ganska nöjd med det vi har gått igenom hittills. Så med detta tackar jag för mig och kallar första modulen avslutad.